och kväll. Station Stockholm City kommer att fortsätta vara stängd åtminstone till mitten av veckan. Det meddelade trafikförvaltningen idag. Totalt bedöms 16 rulltrappor att vara i så dåligt skick att de inte är tillräckligt säkra för att användas. Några reservdelar för att reparera rulltrapporna har leverantören fortfarande inte fått tag på. Det är extremt torr runt om i länet och de ihållande temperaturerna gör att risken för skogsbränder fortfarande är stor. Nu meddelar Södertörns brandförsvar att en större brand kan belasta kommunernas reserver för dricksvatten och att man därför ser över alternativa vattenkällor. Nyligen stals 4 bronsstatyer från Stockholms stadsmuseum. Till exempel är den sittande statyn som skulle tillbaks till Sergels torg borta.